Hejsan allihopa, nu är det Meka Time här på kanalen och vi ska göra det som jag har längtat efter riktigt, riktigt länge. Vi ska byta mätarhus i V50. Mätarhuset i denna V50 har jag sagt i flera avsnitt med för er som är nya här på kanalen. Härifrån och bortåt här så är LED-dioderna helt döda. Man ser ingenting när det är mörkt ute. Det enda man ser det är hastighetsmätaren och bensinmätaren. Och jag vill gärna ha kunnat se varvtalen och givetvis temperaturmätaren ifall det någon gång skulle vara så att motorn kanske inte kommer upp i temperatur eller kokar eller någonting sådant. Och sen vill jag väldigt gärna som sagt att grejerna ska fungera. Och sen i slutändan på det här klippet så har jag faktiskt en liten bonus. Vi får se om det fungerar. Jag vet inte, men det ska bli kul att testa i alla fall. Så idag så behöver vi en bitsats och en bitsmejsel. Och för att vi ska få loss det här mätarhuset, ska se om jag kan. Det är så dumt att jag får vinkla om kameran lite grann för att ni står i själva passagerarsätet. Nu gör vi så för jag ska inte vara i fokus. Så här är det. Här under har i princip alla bilar, kanske inte Volvo 140 eller någonting sådant, men de flesta bilarna har en spak så du kan ställa om ratten lite grann. Den här spaken drar du mot dig. Ska man dra ut ratten och så vinklar vi ner den och sen spärrar vi den där. Här uppe sen på varsin sida så sitter det två stycken Torx T20 om jag inte minns fel. Så vi tar mejseln. Vi ser så att jag träffar spåren, men det gjorde jag. En. Två. Sen så kan vi faktiskt bara ta fingrarna. Har man lite kraftigare naglar eller så, så kan man bara peta in här. Så man får böjt ner plasten lite grann. Och så klickar den här plastramen. Den klickar faktiskt loss ganska lätt. Och den loss. Och där ser ni de två hålen där torx-skruvarna sitter. Vi lägger den i baksätet. För att vi ska kunna få lite bra arbets... Vad heter det? Ergonomi? Eller vad heter det? Ja, jag vet inte. Så vinklar vi upp ratten lite grann. För nu sitter det här mätarhuset här inne. Med två stycken torx också. Och ni behöver inte leta efter dem, utan ni ser dem klart och tydligt när ni tagit loss mätarhuset. Och tänk också på, nu är de nästintill allra flesta sådana här bits och mejslar magnetiska. Men tänk på att verkligen ha en magnetisk mejsel när ni gör detta så att ni inte skulle råka tappa ner en skruv eller någonting sådant. Nu har jag extra skruvar, men jag vill gärna ha kvar dem. Så. Där kom den också. Nu är mätarhuset löst. Och det satt ju med en torx där och en där. Nu sitter det här i två stycken kontakter. Det sitter en här på ovansidan, en grön. Och sen här på baksidan sitter det i ytterligare en kontakt. Och hur ska vi då göra för att få ut mätarhuset? Jo, vi vinklar ner det. Ska jag zooma lite kanske så att ni ser lite grann. Vi vinklar ner mätarhuset så här. Det liksom ligger ner. Nu kan vi ta ratten och så kan vi vinkla ner den också. Och då ser ni ju direkt här sitter ju den kontakten. Det är bara att trycka på den. På det klipset eller man ska säga. Så lossar den. Sen så ska ni se om ni kan putta in huset lite grann. Så. Och då, nu kan inte jag filma det tyvärr. Men
på baksidan här så sitter den kontakten. Och vi ska se. Där kom den. Så. Då har vi plockat ut mätarhuset. Och just det, en grej som är väldigt viktig nu som jag har skrivit upp. Jag har skrivit upp det i telefonen. Det här är det gamla mätarhuset. Jag har skrivit upp den mätarställningen i det gamla mätarhuset. Och det nya mätarhuset vet jag har gått ish 17 000 någonting, 17 500 tror jag. Innan jag kör en meter med den här bilen så kommer jag skriva upp hur långt det mätarhuset har gått också. För att sen kunna få ett hum om jag någon gång till exempel skulle sälja bilen. Då kan jag lista ut hur många mil bilen har gått, för då får jag ta milen ifrån det gamla mätarhuset. Och sen så får jag plussa på de nya milen som vi kör med i det nya mätarhuset. Ni förstår vad jag menar i alla fall. Så vi lägger det gamla på golvet. Och ja, ni ser också att de är ju likadana. Här är det nya, här är det gammalt. Och det här är inga konstigheter överhuvudtaget, utan vi gör så här. Vi tar den stora kontakten och trycker in den lite försiktigt här i mätarhuset. Där, så är det klick. Jag vet inte om ni hörde det. Och så tar vi och sätter fast den gröna. Sitter där. Så. Flyttar vi in det här huset lite försiktigt. Så vinklar vi bara lite när det sitter på plats. Så, det sitter på plats. Vi återmonterar med våra skruvar. En. Så. Sen så ska vi ta den här ratten är nedvinklad, tror jag. Ja, gjorde han. Sen tar vi denna. Kåpan. Den sitter på plats. Och den satt ju med två stycken Torx T20 då också. Givetvis så ska vi återmontera det. Så, då är det färdigt. Byt ditt eget mätarhus med en bitsmejsel och Torx T20. Och enklare än så här kan det egentligen inte bli. Det här gick ju betydligt snabbare än att byta till vinterdäck eller sommardäck. Eller, ja. Så jag menar, det är inte så svårt att laga sin bil själv. Och det är ju lite därför vi gör den här kanalen. För att jag vill kunna visa, alltså ge folk den erfarenheten som jag har. När det gäller bilmek och sånt här. Och ja. Jag tycker att det här gick riktigt bra i alla fall. Vi ska alldeles strax kolla så att mätarhuset fungerar. Men innan det så har jag en liten bonus här. För jag tycker att en grej är lite konstig. Oj. Slår jag till kameran här. Varför gör, om man ska göra en sån här multifunktionsratt. Här sitter ju farthållaren. Och den vet ju de flesta hur den fungerar. De som inte vet hur den fungerar, vi kan göra en video om det också. Men här, varför kan man inte göra en ratt där man har det här också? Hur mycket kan en sån här del kosta egentligen att bara montera in? Och om det finns kablage här bakom, går den kabeln in till stereon? Kommer det fungera om vi byter till denna? Jag vet inte, men jag vill faktiskt ta reda på det. Och det här har ingenting med airbaggen eller någonting sådant att göra överhuvudtaget. Så jag behöver inte koppla loss batteriet. Vill man göra det, om man känner sig osäker, ja, absolut, inga konstigheter. Då kan man absolut göra det. Men i det här fallet så behövs det inte, för att vi ska inte lossa airbaggen. Vi ska inte
göra någonting med den överhuvudtaget. Men om man tittar på denna så sitter den med såna här plastpluggar eller vad man ska säga. Så jag tror inte att den är så speciellt svår att få ur. Jag tror till och med jag kan ta ut den här med handkraft. Ska vi zooma in lite till er? Så, ja. Nej, den här kommer komma lätt. En pigloss. Två. Oj, och den kom ut ganska lätt. Och här är ju tre stycken sådana pluppar. Och ja, här finns ju lite kablage. Jag petar fram den. Titta. Och här på denna finns ju en liten inkoppling där. Där sitter någonting större. Jag vet inte, jag antar att ja, den ska givetvis kopplas in där, men varför den sitter där det vet jag inte, men det här är ju inte en fullutrustad knappsats eller vad man ska säga. För här hade bilen haft en telefon, då hade det funnits en grön lur och en röd lur här på. Men det har jag inte, så det spelar inte mig någon roll. Men fungerar det här och jag kan höja och sänka stereo med det eller byta radiokanal, så är det ju helt fantastiskt ju. Men vi gör så här att vi kopplar in den helt enkelt. Den gick in där utan konstigheter. Skulle nu inte detta fungera så kommer jag ju givetvis ha kvar den. Det ser lite häftigare ut på ett sätt att ha en ratt med lite mer knappar kanske. En, ja, ni fattar. Nu ska vi se här. Bara se om vi kan pilla den under. Själva tutknappen och det där utan att tuta. Grannen står utanför också här och grejer lite med sin bil nämligen. Så. Och vi klickar dit den. Ja, men det blev inte så tokigt va? Så, nu har vi bara uppstart kvar för att se så att allting fungerar här. Vi har bytt mätarhus och vi har bytt den här till ratten. Bara för att se om det fungerar. Jag vill bara, alltså, jag är nyfiken när det gäller såna här teknikgrejer. Men innan vi kör igång och kollar så att grejerna fungerar, så vill jag tacka er så fruktansvärt mycket för all hjälp jag har fått med det här garageprojektet. Utan er så hade inte det här varit möjligt att genomföra det här. Och som det ser ut nu så kommer jag i nästa vecka kunna köpa reglar och jag kommer kunna köpa OSB-skivor. Sen är det lite grejer kvar som ska inhandlas också. Men vi kommer kunna stå under tak och göra våra videos. Och det känns så jävla bra att kunna göra det. Ni är så jädra grymma, ni som har hjälpt till. Och sen är det vissa som har frågat om det här på något sätt har något slutdatum eller någonting sådant. För vissa har sagt att ja, jag kan bidra när jag får lön och sånt här. Ja, absolut. Det är klart ni kan göra det. Det finns liksom inget slutdatum för detta, utan vill ni bidra med någonting när ni får lön så får ni jättegärna göra det. Absolut. Och som jag sagt innan, är du under 18 år eller någonting sådant, så prata med dina föräldrar först, för det är de som har huvudansvaret över din ekonomi och vad du gör på internet och såna här grejer. Så det är det viktigaste för mig. Och sen är det vissa som har skrivit att jag kan inte hjälpa till. Utan, jag är pensionär eller jag har inget jobb eller sånt. Alltså det gör ingenting. Ni bidrar med så pass mycket ändå. När ni prenumererar, tummar upp videos, kommenterar vad ni vill se. Eller pushar mig till att göra fler videos. Ni hjälper mig så otroligt mycket. Och ni hjälper mig nog mer än vad ni själva tror. Och ja, alltså jag är mållös över vad den här fantastiska hjälpen som jag har fått. Ni är så jädra grymma. Och för er som inte vet vad jag pratar om nu, gå tillbaka två videos så förstår ni vad jag menar. Det är så här att jag har fått möjligheten till att bygga ett eget
ett eget garage. Eller själva skalet och stomme och allting sådant finns. Men det finns liksom ingen inredning i själva garaget. Så det, och det är det som folk har hjälpt till att bidra med. Och som sagt, för er som inte vet vad jag pratar om, gå tillbaka till min förra video så ser ni allting där. Och alla ni som har bidragit med 150 kronor eller över det, jag har skrivit upp alla era egna texter och sånt som ni vill ha. Det är bara det att på min Instagram så redovisar jag de riktiga namnen och sånt här då, bara för att det ska bli liksom, ja, så rättvist som möjligt. Eller rättvist, men så... Nej, men alltså det är så jag vill redovisa, för att visa att det är riktiga personer som har bidragit. Så att det inte är att jag typ sitter och hittar på eller någonting sådant. Men jag har i alla fall skrivit upp era egna namn och texter och sånt som ni vill ha på väggen. Och tusen tack återigen för all hjälp jag har fått. Det är så fantastiskt att... jag vet inte vad jag ska säga. Men nu ska inte jag sitta och prata mer om detta. Vi ska kolla så att bilen fungerar. Jag ska bara plocka ner kameran, så vi pausar här. Ja, jag är lika nyfiken som er. Vi kör in, men vi sätter i nyckeln. Ja, kolla. Oj, oj, oj. Oj. Bara sänka fläkten lite grann. Vi kör väl en start upp. Jag lovar er att bensinmätaren fungerar. Men det är bara det att jag har inte tankat. Jag ska göra det sen idag. Men det här verkar ju fungera ju. Ska vi se här hur vi kan kolla färddatorn. Ja. Perfekt. Varvtalen fungerar. Bälte har jag inget på mig. Handbromsen är dragen. Bensin ska vi fylla på. Och bilen har ju gått 17, eller inte bilen, men mätarhuset har ju gått 17560. mil, så det ska vi skriva upp innan vi kör en meter till. Men nu, vänta nu, det lyser ju, vilket betyder att det här borde ju fungera då. Men attans, jag kan inte spela upp någonting för att det är ju copyright då ju här. Vänta nu, jag kör ju min FM-sändare på den. Det funkar. Innan så, annars så höjer man ju volymen på denna. Men då kan vi höja. Och vi kan sänka. Och vi kan... skita till bländar. Jag ser att om jag trycker... Oj. Får vi sänka så det inte blir copyright. Det vill jag inte ha. Ja, men fan vad schysst alltså att detta funkar. Det var ju riktigt härligt ju. Och exakt där dog batteriet på kameran. Men det gör ingenting, för vi var ändå färdiga där nere i bilen. Jag tog ett litet varv i kvarteret här och jag var även ner och tankade. Bensinmätaren fungerar precis som den ska och jag är helt nöjd. Och då vet ni det, att är det så att ni har en ratt som inte är utrustad med knappar eller någonting sådant och ni skulle hitta en sån på skroten. Jag hittar mina delar på delplocken.se och kika gärna in på deras hemsida, jag kan lägga en länk här nere i beskrivningen. Och detta är inget samarbete överhuvudtaget, utan jag gör lite gratis reklam åt dem idag. Men som sagt, allting funkar, jag är helt nöjd. Och vi ses i nästa video helt enkelt. Ta hand om er nu, ni är bäst, sköt om er.